Ujjayi, andning. En av de viktigaste komponenterna i yoga är ju andetaget. Vi vet att hur vi andas påverkar hur vi mår i kroppen. Och kan vi lugna ner vårt andetag kan vi lugna ner vår kropp. Och andas vi bättre så kan vi också må bättre. Och det sätt som vi andas i fysisk dynamisk form av yoga, det är Ujjayi-andningen. Den håller vi ofta under hela passet, ända fram till avslappningen, då släpper vi den. Och vi ska nu gå igenom hur man hittar Ujjayi-andningen. Så det är ett sätt att andas som värmer upp luften. Vi mår bäst av att få i oss saker som är ungefär samma temperatur som kroppen är. Så om det tar lite längre tid för oss att andas så hinner luften värmas upp. Och när den går tillbaka så hinner den återfukta våra slemhinnor. Så det finns många positiva delar med att andas på det här medvetet långsamma sättet. Så man brukar sitta i korslagd position eller i lotusposition när man övar sin Ujjayi-andning. Känn att man har lång, rak ryggrad, man rullar bak axlar och skulderblad. Släpper ner axlarna från öronen. Fysiskt har vi 3 sätt att andas på kan man säga, 3 enkla sätt. Antingen kan vi andas med buken, bukandning. Så andas vi när vi ligger och sover, då rör sig magen längst här nere. När man andas in så blir den stor och när man andas ut sjunker den ihop. Sen har vi mittersta delen av vår kropp. Där ska vi andas när vi övar vår Ujjayi-andning, när vi övar yoga. Då använder vi diafragma när vi andas. Så vi använder revbenen, så vi utvidgar revbenen varje gång vi andas in och vi drar ihop dem när vi andas ut. Det är väldigt viktigt att de här musklerna mellan varje revben är starka och att de är rörliga och smidiga hela livet så att vi kan få i oss så mycket syre som vi behöver hela vårt liv. När vi blir äldre så blir vi ofta stelare och stelare och vår bröstkorg drar ihop sig och vi får, kan man nästan säga, syrebrist när vi blir gamla. Och då händer massor med saker i kroppen som inte är så positiva. Så syre vill vi ha så mycket som möjligt hela tiden. Det tredje sista sättet att andas, det använder vi när vi springer till bussen, när vi är försenade, när vi är ute och joggar. Det är den mekaniska andningen, när muskler hjälper till att höja axlar och bröstkorg framåt och uppåt för att vi ska få i oss så mycket luft som möjligt snabbt. Många av oss människor idag, vi andas nästan alltid så här. Fastän vi inte är ute och springer. Vi blir stressade eller vi är spända, så vi använder de här musklerna hela tiden. Så vi behöver lära oss att sänka ner andetaget långt ner. Så det är det första vi ska börja med att öva på, att hitta andetaget i mitten av kroppen. Så sätt händerna på dina revbensbågar, lägg dem på sidan och lägg ihop fingertopparna längst fram. Vi andas genom näsan i yoga för att filtrera luften, göra den renare. Så stäng din mun och börja andas in och ut genom näsan. Och så tänker du nu att jag ska andas in mot mina händer. Så mina lungor är stora ballonger som jag sakta fyller och tömmer. Och när jag hittar det här andetaget så känner jag hur händerna går till sidan och framåt när jag andas in och de dras ihop när jag andas ut. Man kan nästan titta på fingertopparna att de åker isär och de dras ihop. Precis som bröstkorgens rörelse. Man kan också tänka som fiskens gälar. Och här är det viktigt att man inte börjar dra upp axlarna, utan de är långt nere. När man har hittat sitt andetag i bröstkorgen, när man andas med sin diafragma, när man känner den här rörelsen. Det är som att verkligen trycka ihop bröstkorgen och tömma ordentligt. Varje andetag. Då börjar man skapa det här ljudet som låter som havet, tycker en del. En del tycker att det låter som Darth Vader. Eller om man är nere och dyker under vatten med syrgastub. Och det andetaget skapar man i svalget. Så tänk dig att det som händer är att vi drar ihop svalget lite grann så det blir lite längre väg för luften, lite trängre väg.
smalare väg för luften att komma ner i lungorna. Känslan är som just innan du ska nysa eller gäspa. Att du känner att gomseglet dras upp lite grann och du drar ihop längst bak i svalget. Lite förvånad känsla. Så jag visar några gånger och du får bara lyssna på ljudet så ska vi öva lite grann sen. Så det är mer viskande A-ljud på inandningen och mer ett brusande ljud på utandningen. Man kan öva genom att tänka att man sätter upp en hand framför sin mun och tänker sig att handen är en spegel. Och du ska sätta imma på den spegeln. Så du andas in genom näsan, andas ut och säger bara en gång till, andas in, andas ut och säger. Nästa gång du säger ha så stänger du bara läpparna efter halva ljudet och låter luften ta vägen genom näsan istället med samma känsla i munnen. En gång till. Så prövar du bara hålla munnen stängd, andas in. Så du håller den där ha-känslan fast du bara mjukt stänger läpparna. Låter tungan slappna av mot nedre delen av munnen så den inte klistrar sig upp mot gommen. Slappna av i käkarna. Och egentligen så handlar det inte så mycket om näsan när vi andas utan tänk dig istället som att luften kunde förflytta sig här genom din strupe. Här skapas ljudet, inte här i näsan. Det är bara en transportväg kan man tänka. Så det var ett litet försök att förklara Ujjayi-andning. Det tar lång tid att lära sig, så pröva, öva. Man kan öva var som helst, på bussen, kön till Konsum. Öva och så småningom så kommer du kunna hålla de här långa andetagen. Där inandning och utandning är lika lång och du kan hålla det under hela ditt träningspass. Lycka till med Ujjayi-andningen.